Se till att du fyller ditt liv med positiva saker. För det finns egentligen bara två sätt att hålla vikten. Nummer ett, och enligt mig det sätt som inte funkar, det är att inte äta någonting. Eller äta lite, eller börja med någon jävla diet. Var hungrig, var olycklig för att man inte äter det man tycker om. Och för att äter man inte tillräckligt mycket så kan man inte röra på sig. Och rör man inte på sig så blir man olycklig. För din kropp är gjord för att röra på sig. Det finns forskning på det. Rör på dig, sover du bättre. Du blir mindre stressad och du blir faktiskt lyckligare. Så gör en positiva spiralen istället. Ät gott. Njut av det. Bli lycklig. Men tänk på vad du äter. Drick det inte tjock med läsk och sånt. Utan ät och njut. Och äter och njut, det kommer att ha energi. Då kommer du röra på det. Och då kommer du bli lycklig av att röra på det. Svårare än så är det inte. Men med all träning så är det jobbigt. Det är själva meningen med träning. Det ska vara jobbigt. Så det enda sättet att komma i form är att göra den positiva spiralen. Och att bita ihop under och över käken. And just fucking do it. De kommer jag döda. Det kommer att vara fast mest. Är det någon som vet vad LCHF står för? Low carb, high fat. Nej. Lazy celebrities hating fitness. Det var det för att det är för fan metoden för lata människor. Jag kan inte äta kolhydrater för då blir jag tjock. Ja, det är för att du inte rör på dig, din lata jävel. Men så återvinner de både i naturen. Är det någon som någonsin av de här LCHF-människorna har tänkt eller läst någon form av forskning med folk som sysslar med vad de åt? Så här, om man bor i djungeln, så här, typ runt augusti-september, då är det ganska mycket frukt, eller hur? Äter man frukten då? Eller äter man bara köttet? Det är jättemycket snabba kolhydrater i det. De är ju sjukt snabba. Fruktos, det är ju för fan socker. Vi byggde för att äta lite av varje för guds skull. Och det är allvarligt med det. GI bara korkat. LCHF däremot finns det ganska mycket forskning som visar att det kan finnas en fara med det. Det är inte helt medicinskt bevisat. Men den största studien någonsin är en svensk studie. Karolinska institutet, 43 000 kvinnor. Du vet, det är inte den lilla studien med 40 personer. 43 000 kvinnor. Som visar ett tydligt samband mellan hjärt-kärlsjukdomar och lågkolhydratdieter. Det här bara försvann i nyhetsflödet. Och det är helt sjukt att inte media är med och gör det viktiga. Hjälper oss att sortera det. Nej, men jag lyssnar hellre på Katarina Sutomjelska. Än en professor emeritus från Karolinska institutet. Men på riktigt. Vi har ju ett helt institut som sysslar med det här. Folkhälsoinstitutet, det står ganska tydligt, googla på deras hemsida. Det kan finnas en fara med det här sen. Ja, jag blir lite smal, men jag kommer dö i hjärt-kärlsjukdomar när jag är 63. Ja, det var ett jättebra beslut. Ja, jag hade fått 2 månader på mig att gå ner de här kilorna. Efter en månad har jag 12 kilo kvar. Jag gick ner, gick upp, gick ner. Men, en månad kvar. Hur gör man för att ha 12 kilo per månad? Jo, jag vet exakt hur man gör. Jag har gjort det professionellt. Jag har varit boxare. Man går upp 6 på morgonen. Man dricker en kopp kaffe. Man springer i bilen. Sen kommer man hem. Käkar man lite frukost. Lite mellanmål. Lite lunch. Tränar på efter.